Ja, Rickard, omgångens match här väntar mot Malmö borta. Vad har ni jobbat med den här veckan efter segern mot Dalkurd? Vi har analyserat Dalkurd först. Vi tog med oss mycket från inledningen av matchen och det är väl någonting som vi känner att vi oavsett vilka motstånd vi möter så kan vi använda oss av många delar av den matchen. Vi har från och med igår börjat jobba med matchen mot Malmö FF och dess matchplan. Så att det har väl varit att avsluta det ena och börja det andra och mitt emellan där så har vi väl också sett om vår fys. Malmö som lag har ju bytt en del spelare jämfört med förra säsongen. Hur pass bra koll känner du att du har på dem just nu? Jag skulle nog säga att vi har väldigt god koll på dem. De har ju ersatt många bra spelare med också väldigt bra spelare. Så att de fortsätter väl att bygga på det som var framgångsrikt förra året. De har gjort det bra, måste jag säga. Om jag tänker spelschemat så kan vissa prata om en tuff inledning och så vidare. Hur tycker du, känns det psykologiskt att ha en av de kanske tuffaste bortamatcherna så här tidigt? Är det bra eller är det... Det är allting, det beror på sådär. Det man kan konstatera med det här är ju att det är betydligt, det är ju en mer skjuts och det är helt annorlunda att åka ner till Malmö nu med en premiärvinst med 2-0. Så det känns på så sätt bra. Det är också intressant att möta ett lag som kanske känner att de borde vinna mot oss. Och där vi får testa våran nivå på något sätt. Och så får vi se. Ingen vinst i Malmö på över 20 år, tror jag, har du huvudet rätt statistiken. Vad talar för att AIK vinner? Ja, det är det som är intressant att få reda på hur starka vi är just nu. Och vi har väl en känsla av att vi kan komma och vara bra i år. Och det är de svaren som, om vi är bra, då har vi chans att vinna mot dem där nere. Så att det är spännande det perspektivet.